Andrea Alzanati, välkommen till Sirius. Tack så mycket. Vad är första intrycken? Familjärt. Känns som att kommer in till en tight familj liksom. Så känns bra. Mm. Beskriv, vad var det som lockade med att komma hit till Sirius och Uppsala? Ja, men helheten egentligen. Att komma till en klubb som ambitioner, som spelar en fotboll som jag känner passar mig. Och även förtroendet jag känt från klubben. Mm. Två raka 11:e platser för laget i Allsvenskan. Och alltid en ambition om att bli lite bättre. Så vad kommer du bidra med för att vi ska bli lite bättre nästa år? Jag ska försöka bidra med mycket energi på plan. Och liksom skapa målchanser till folk omkring mig. Och liksom stå för kreativitet. Mm. Tack så mycket. Välkommen till Sirius. Tack.